jag saknade hunden. Jag satt på älgpasset så det gjorde ont i kroppen. Så jag sa nej, jag sa en dag, det vart ingen älgjägare av mig. Och sen har jag inte varit iväg någon flera gånger. Nej. Hej och välkommen. I programserien Jaktresan får du som tittare följa med oss på Allt om jakt och vapen när vi gör våra jaktreportage. Du tittar nu på en kortversion av den här filmen. Kolla gärna på våra erbjudanden om att bli prenumerant för att se alla filmer i fullt format, få tidningen hem i brevlådan och innefattas av vår jägarförsäkring. Välkommen till ett nytt avsnitt av Jaktresan. Idag är vi på väg norrut. Vi har passerat Östersund, mött upp några jägare i Lit och vi ska åka några mil till norrut. Vi ska ut på harjakt med stövare. Temperaturen ligger på nollan. Det är precis lite snö på backen så att den här lilla spårsnön så vi förhoppningsvis kan få se något harspår. Häng med! Fyra hundar, vi har Karma, vi har Rasken, vi har Rappen och vi har Flickan. Ja, det är tjejen alltså. Ja, tjejen. Det var fyra hundar ni släpper nu då? Ja. Mm. Nej, tre Hamilton och en finne. Okej. Okay. Hur många hundar vart det då? Ja. Det beror på vem du frågar. Precis. Ja. Nu måste vi till skogs. Jajamän. Berätta lite om hunden här då. Ja, det är Trollmaxens Karma då. En Hamilton tik som är 6,5 år. De sa i morse att det där är bästa hunden, sa i gänget. Alltså, jaha. Ja. Ja, hon har ju varit duktig, det har hon ju varit. Och i fjol då kom vi ju på SM så att... Och det, vägen dit är ju kanske svårast. För då ska man ju gå i uttagningen här, klubbmästerskapet. Och det var väl 27 hundar tror jag. Och sen går man ju till DM då. Och då är det ju tre hundar från varje distrikt. Det är ju Jämtland, Västernorrland och Gävleborgs. Mm. Tre från varje distrikt, eller område. Och av de 9 hundarna så är det ju 2 då som går vidare till SM. Och SM var det ju i Småland i fjol så att fick man uppleva det. Och där blev hon ju 2 då. Så att det är ju fantastiskt. Det tror man väl aldrig man ska få vara med om. Så att, och i och med att hon blev 2 där då, så blev hon uttagen till NM också då. Och då är det ju 4 hundar från Sverige och Finland och från Norge. Och där blev hon 6 då. Av 12 hundar. Så att, nej, det var ett fantastiskt år. Du är född och uppvuxen med jakten så där så att det fanns hemma. Ja, pappa jagar ju älg då. Och sen, ja, han jagar ju lite småvilt då, men han hade väl ett svalnat intresse. Men han fick tillbaks det då när jag blev intresserad. För jag hade en kompis vars pappa hade en hund då. Så att det var så det började. Jag blev medbjuden då på harjakt. Och på den tiden var det ju inte så jävla noga med licens och grejer. Utan jag fick ju låna en börsa och hänga med. Och hade ju sån tur så jag fick skjuta haren den dagen. Och det var ju en halvstövare vi hade då. Han var duktig att ta upp men det var till skjuta fort för han tappade bort dem bra fort. Det här är ju egen uppfödning då. Jag hade ju mamman den här då. Så det är från din kennel de kommer de här hundarna? Som... Ja, det är det. Så att det här är väl kan man säga min fjärde hund. Den första hund ärvde jag av brorsan då när hon var 4 år. Sen har jag haft 3 som jag har haft från valp då tidigt. Sen. Mm.
är totalt 4 hundar ute på sök. Och medan jag och Mats går och pratar tar plötsligt Anders Olofssons Hamiltonstövare Hard Trials Rask upp en hare. Och jag promenerar dit för att få vara med och passa. Den kom upp först gången 300 meter nere från korsningen där. Men där är passerat flera gånger nu, så det är då fan där vi ska ställa oss. Det är så. De brukar ha en tendens att gå där man inte står. Ja, jag gjorde med lure. Jaha. Med lure hund, tycker Ja, jag såg, han först var han upp där. Okej, okay, ja, det såg han där. Ja, först var han upp dit. Och då blev han kanske var det. För sen small, gick han runt så här. Då. Ja, så kom han och så där stannade han till. Ja, han stannade till. Jag stod ju här, jag ville inte släppa honom där. Det var ju så trasigt. Nej, men vet du, jag såg han ju när han kom. Tjuff, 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 dit. Ja. Sen stannade och sen försvann han för mig igen. Ja. Men då gjorde han en liten lov och så kom han där istället. Ja, men det var väl lyckat. Ja, men det där gick ju bra. Vi följde först med en hundförare i morse, men det var inget upptag där. Och då hör vi att bara några hundra meter bort så skäller en annan hund och driver för fullt. Så att vi får oss en promenad hit bort och tar ett pass. Så då tipsar ju de här farbröderna här om att vi ska ta det här passet. Så att vi har haft en passkytt på den här sidan. Vi fick äran att sitta precis här på avhoppet och så hade vi en annan passare här borta. Haren hoppade rakt in i knä på och stannade på kanske 20 meter ungefär. Jag hade egentligen velat släppt ut den lite på sidan, men den satt så fint där och precis när jag trycker av så skuttar den till. Så jag tror att smällen tar någon centimeter lite långt bak, men haren gick inte mer än 1,5 meter, sen var den kvar. Och hunden kom skallandes bara 40 sekunder efter ungefär. Så att en otroligt lyckad jakt, bra start och kul att få skjuta en sån här stor, fin, vit svensk hare. Vad sa du, han var 5 år? Jajamän. Ja. Och jaktkampion? Ja, har varit i fjol uppe i Gäddede. Ja. Började på drev när han var 5 månader. Jag sköt först när han var 6 månader. Så han var väldigt tidig igång, så man fick vara försiktig med korta dagar och vila dagar emellan. Det var nästan lite för kort tid där skogsvaneträningen och leken. Han kom igång nästan. De är ju inte utvecklade i kropp då. Nej. För att hålla på och kämpa med en hare i timtalen när de är 6 månader. Jag jagade älg i 3 år. Mm. Och 3:e året hade jag köpt första stövaren. Jag saknade hunden, jag satt på älgpasset så det gjorde ont i kroppen. Så jag sa nej, jag sa en dag, det vart ingen älgjägare av mig. Och sen har jag inte varit iväg någon flera gånger. Nej. Ja, men hon fick upp en hare när vi hade stuckit då i princip. Ja, det tog inte så länge så kom hon ju på slag. Då längre bort. Mm. Det är skjutet för Karma och det är skjutet för Rasken. Och det är jättetrevligt. Det är 2 Hamilton. Nu är vi inne på den Rasken. Ja, men det är lätt till att halka in på det roll. Ja, i alla fall så tycker jag att jag har haft en jättetrevlig dag. Och samtidigt vill jag tacka dig Johan och Anders för en trevlig gemenskap med. Sen har vi haft Rolf som har stekt kolbullar åt oss här och det var ju jättetrevligt. Så att jag behöver egentligen inte summera så mycket mer, utan vi kan väl avsluta dagen med att vi säger tack för idag åt oss allihop. Tack själv för gästfriheten. Ja, men då har vi tackat för oss och rullar hemåt. En fantastisk bra jaktdag med Ha det bra-gänget som de kallar sig för. Ett gäng pensionärer,
som träffas en par gånger i veckan faktiskt och jagar hare på olika platser här i området. Fyra hundar har de släppt på olika platser och två stycken fina drev var bägge hararna varit skjuten och en fick jag skjuta till och med, vilket var extra roligt. Otroligt härligt gäng. Det var hoppas att den dag man är pensionär så hittar man ett sånt här gäng att jaga med. Så att, nej, stort tack för att vi fick komma. Stort tack till er som har kikat. Nu rullar vi hemåt. Vi syns i nästa avsnitt. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. Nu ska jag säga någonting som är roligt. Ja. Så vi sköt ju en 5-6 stycken och då var det ju 400-500 kronor för ett rävskinn. Jag tar det 100. De skulle tränas hemma, de skulle inte vara med på antikrundan heller. Det är någon spår där borta, 40 meter bort ser du. Nu har vi mest bara halvhundar. Det är där den kommer.